Alltså, man måste ju ändå älska måsarna på mellan. Speciellt här också, där man har massa frukt att käka. Exakt, exakt. Då har man verkligen alltså, bara hela... Möllevångstorget. Exakt. Men mellan, det här känns ju som en plats där folk träffas och äter, dricker, hänger. Jo, skulle kunna vara en flört med den grejen. Eller bara en stor interaktiv öl. En interaktiv öl. Det är det. Där man kan se sig själv simma omkring i ölen. Innan vi kollar. Ja, innan. Om du själv skulle skapa ett konstverk och sätta här på Möllevångstorget. Ja. Vad skulle det vara? Jag vet inte. Alltså det enda jag tänker på är liksom bara... Torg. Sandlåda. All right. Jag tänkte annars en idé. Ja. Stor vägg. En vägg? Klottra. Ja, det är liksom... Flytande text. Ungefär precis så, kolla. Oh, ja, eller hur? Det är liksom bara flyger det runt. Flygande poetry. Ja. Vänta, vad står det? Det är flowers. Vad skulle du skriva om du skulle lägga upp ett ord här i himlen? Jag skulle skriva storstark. Storstark. Det är liksom fortfarande allt temat. Eller bara pommestallrik. Ja, pommestallrik. Pommestallrik, falafel. Men det hade varit nice om man själv kunde skriva typ grejer. Ja, fast alltså du kan typ det. Okej, okay, sure. Ja. Kolla.